Så där. Vad betyder ekvation 2? Ja, om jag tolkar det här rätt då så betyder det att det här står för räntekostnaden för lån A och det här står för räntekostnaden för lån B och att den totala räntan för de här båda lånen tillsammans är 34 950 Så ekvation 2 betyder att den totala Räntekostnaden är 54 950 kronor och räntan på lån A är 4,3 procent. Och räntan på Lån B är 2,7 procent. Sådär.